Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Vi sitter i bilen faktiskt. Vi ska över till Umeå idag och sitter i bilkön och väntar på att få köra på båten. Det sker nog alldeles strax, men vi tänkte att vi startar den här vloggen och berättar lite vart vi är på väg. Ja, alltså tanken är ju att vi ska fira vår 8-årsdag lite i förskott med en liten trip till Umeå. Vi har egentligen årsdag den 26 februari och idag är det den 9:e tror jag. Fredagen den 9:e. Det blir lite i förskott, men vi tänkte att det kan vara kul liksom att hitta på någonting. Ja, de här tiderna, båtens tider passar oss så bra just idag, så vi tänkte att vi tjuvstartar vår årsdagsfirande lite med en trip till Umeå. Nu ser jag att det är dags att köra på oss och nu måste vi starta och åka iväg, men vi hörs väl lite mer senare. Vi har varit och handlat lite i shoppen här. Jag köpte lite choklad, lite chips och några handkrämer från Rituals. Ja, man är lite trött faktiskt. Det blev lite tidigare uppstigning än vi är vana vid. Och lite extra mycket att tänka på och komma ihåg och så här. Så att man är lite mör i huvudet, men jag tror att man vaknar till under dagen. Jag känner mig ändå förvånansvärt pigg med tanke på hur lite jag har sovit. Alltså jag tror jag har sovit typ 4 timmar i natt. Jag hade så himla svårt att somna. Mm. Men än så länge går det bra. Jag känner mig ganska pigg. Ja, nu är vi i alla fall på båten och närmar oss halvvägs över Kvarken i alla fall. Jag tror att vi ska gå och sätta oss i någon bar här och titta på utsikten, kanske dricka någonting gott. Imagine no possessions. I wonder if you can. Nu börjar vi bara i hamnen, så vi ska alldeles strax gå ner till bilen. Jag tror att klockan närmar sig 3:30 här i Sverige. Mm. Vi har gått lite på Avionen, alltså det här shoppingcentret i Umeå, och varit en sväng via Systembolaget, och nu är väl planen, Ica tror jag. Ica Maxi, den stora händelsen för oss. Nej, ingen aning. Vi har ju ätit lite thailändsk mat också på Avion. Det blev lite fancyare än så. Vi hade tänkt faktiskt åka på restaurang i Umeå. Mm. Men många av dem öppnar först klockan 17. Ja, alltså, och vi hade tänkt äta lite sån här finare lunch. Men det blev thai-mat och det var ju jättegott. Och mycket att välja på, så det var verkligen inte dåligt det heller. Nej. Har ni sett att vi matchar lite varann i klädsel? Ja, alltså Jonas köpte sin jacka för typ några månader sedan tror jag redan. Mm. Och jag köpte min nyss på H&M, så det råkade sig att jag hittade en jacka som matchade perfekt i hans. Ja, så vi matchar lite varandra den här datingdagen till ära. Jag vet inte vad vi ska kalla det. Alltså vi
vi förskotterar ju vår årsdag. Men i alla fall, jag tror att vi ska gå in här på ICA Maxi nu och springa runt som två galningar och köpa lite mat och allt möjligt. Ja, det här blir spännande. Alltså, vi har ju sett fram emot det här. Det är inte så fancy, men det är roligt att springa mellan hyllorna på ICA Maxi och leta svenska produkter och läsa sig fram till sånt man vill köpa hem. Alltså, vi har tagit med två såna här stora kylboxar, eller vad kallar man det för, så att vi ska kunna ta hem såna här mat, och vi kommer att fylla dem där med massa is. Det gjorde vi sist och det gick riktigt bra. Maten var som riktigt kall ännu när vi kom hem. Till och med isbitarna var hela ännu. Ja, den var så mycket kallare än när man använde sån här som går på ström i bilen. Mm. Alltså förvånansvärt kalla och bra boxar om man inte lyfter på locket förrän man är hemma. Ja. Men jag tror att vi springer in i fredagsrusringen och ser vad vi fyndar. Ja. Klockan närmar sig 12 på natten här hos oss och vi kom just ner tillbaka i bilen. Vi är precis tillbaka i hamnen i Vasa, tror jag. Trötta och lite så här matta, men jättebra dag ändå tycker jag vi har haft. Nu tror jag att båten börjar vara i land, så vi ska väl köra av och ta oss hem, packa ur maten och allt sånt som vi har köpt under dagen. Så tror jag vi ska unna oss en god natt sömn, så hörs vi om en liten stund igen. Nu har det faktiskt gått några dagar sedan vi spelade in sist. Ja. Vi är ju lite dåliga på att spela in avslut på våra videos om vi spelar in dem sent på natten. Och vi kom ju hem typ 1 på natten, så vi var helt slut faktiskt. För en liten stund sen, så nu har det gått en tid. Vi har fått duscha av oss, dra på oss våra vardagskläder igen och återvänt till vardagen. Ja, alltså resan var ju jättehärlig. Alltså, det blev ju förstås mycket så här spring i butikerna och sådär, så man hinner ju inte med så jättemycket annat på den tiden som man var i land. Ja, vi hade ju kanske tänkt oss, först tänkte vi om vi skulle ha tagit in på något hotell eller gjort någonting lite så här mer klassiskt romantiskt den här dagen, men så kom vi fram till att den här Umeåresan är någonting vi har båda sett fram emot och vill göra, så vi gjorde det till vår årsdagsresa liksom, lite så här. Jag tycker jag är jättenöjd i alla fall, att det var jättemysigt och roligt att springa runt och leta lite svensk mat speciellt. Det var ju typ det roligaste. Ja, det var kanske det vi hade mest sug efter, så det var nog därför vi valde att göra så här, och jag tycker det blev jättebra. Jag är helt nöjd också med vår årsdagsresa. Ja, absolut. Alltså, vi handlade ju som sagt jättemycket mat och vi visar väl inte upp all mat här nu, delvis för att kylen är fullproppad och det skulle vara lite, det blir tungt att hålla i. Lite jobbigt att plocka ut allt och visa och sådär. Ja. Men vi tänkte i alla fall att vi kan visa lite andra små saker som vi köpte förutom mat. Ja, vi kan ju nämna lite snabbt bara, alltså grejer som inte finns i våra finländska butiker, till exempel mjölkprodukter, falukorv, ja det finns kanske någon. Yoghurt tror jag vi köpte. Pekas potatisgratäng. Karins lasagne, alltså det är så himla gott. Ja, massor med skinkor och polarbröd, sån här jubileumskakor. Olika chipsorter köper vi alltid. Massor faktiskt. Och fiskrom, stenbitsrom, någon sån. Och lite sån här rödbergspotatissallad, det är också jättegott. Ja. Det är kanske främst på sommaren man äter potatissallad, men vi kunde inte hålla oss från att köpa hem det i alla fall. Så ni märker, det blev en hel del svenska produkter, lite Pucco och lite Trocadero heter det väl och sånt. Men här har vi i alla fall samlat några grejer som vi har köpt och som inte är mat. Men ja, du får presentera det här. Det här är ju choklad i alla fall. Den där köpte jag på båten faktiskt, det är Anton Bergs chokladpack, det är
olika sån här likörsorter i Anton Bergs choklad. Ja, alltså den är ju påbörjad. Jag har börjat på den där faktiskt. Men otroligt god. Den kostar typ 10 euro den där på båten. Så jag är helt nöjd med resultatet, eller innehållet. Och jag handlar ju alltid hem, då vet du, med såna här duschgelar från Barnängen och från det här LDB, eller vad heter det? Ja, det är ju också ett fabrikat som vi inte har hittat här i våra butiker. Alltså jag tror att de här Barnängen, inte just de här flaskorna, men kanske några andra så finns på Rusta. Jag tror att de har någon okay. av de här, men jag är inte säker heller. Mm. Men det är ju roligare att åka över till Sverige och hämta dem, eller hur? Och så köpte vi två sällskapsspel som vi var på jakt efter. Mm. Ett sån här crime scene-spel. Alltså det är ju, ni vet sån här escape rooms, alltså det är inte ett escape room utan det är som, man löser gåtor. Typ ett mord eller ska ta sig ur någon svår situation eller liksom här. Ja, alltså en crime scene helt enkelt. Så det där tycker vi är jättespännande. Ni som har följt oss på vår kanal så vet ju att vi har en liten förkärlek för det paranormala och lite sån här mordgåtor alltså, och sånt. Just den här serien så tror jag det finns olika städer i den här serien. Ja, det gör det. Stockholm. Vi har spelat flera spel i den där serien redan. Jag tror vi har spelat Helsingfors och kanske något London eller någonting. Ja, det är möjligt, ja. Och så köpte vi ett annat spel som heter Något ska bort. Jag minns inte riktigt vad det här går ut på. Jag läste ju i butiken, men det är antagligen att man ska liksom välja bort något alternativ som inte passar in med de andra alternativen som presenteras. Ja. Men i alla fall, vad annat... Vi köpte en sån här... Den där var lite kul faktiskt. Ja, den här hittade jag faktiskt. Sån här kärlekscheckar som man kan ge åt varann. Ja. Alltså det är liksom sån här grejer att man kan till exempel bjuda dig på en lyxig brunch. Ja. Så ska man liksom skriva när man har skrivit under det här och sådär. Och så kan man riva ut de där bladen och ge till varann. Så det där tyckte vi passade som en jättebra sån här vändagspresent. Ja, alltså det är som olika grejer. Till exempel tillbringa en weekend med varandra på tur man hand. Ja. Lite kärlekscheckar helt enkelt. Och så fick du en bok av mig också. Ja, alltså Jonas köpte den här boken åt mig, inte av mig. Jag köpte den av Sandra. I alla fall, jag tycker om just den här bokserien som Jo Nesbø, eller hur säger man det, skriver. Mm. Så det fick komma med hem en sån. Ja. Sen här på båten så hittade jag lite Rituals-produkter. Det är tre handkrämer i den här förpackningen. Och jag gav en åt min mamma också så hon får testa en. Ja. Jag älskar ju Rituals så det här var jättenice. Och sist... Men inte minst. Så köpte... Vi var in på Lager 157 men du hittade ju ingenting där. Jag köpte ingenting där. Vi började hålla på att bli trötta i benen och liksom det blev lite sent innan vi skulle tillbaka till hamnen och till båten. Men ja, som ni sa för en liten stund sen så vi vek in via Lager 152. Alltså jag köpte bara egentligen en sån här helt vanlig blå, mörkblå, långärmad tröja. Jag vet inte hur det ser ut i kameran. Det är dåligt ljus här. Den bara hänger och dinglar, men ja, jag tror ni fattar vad det är för produkt. Sen så köpte jag bara ett par svarta sån här tights. Jag har dem i grått också här hemma. Helt vanliga sån här leggings. Mm. Så det var väl allt förutom all mat då. Ja. Jag tror inte vi ska göra den här videon allt för lång. Det blir en kortis den här gången. Ni fick ju följa med lite. Jag tror att vi satte vårt krut på att försöka umgås och ha en bra dag och umgås och njuta med varandra den här dagen. Så det blev kanske inte så jättemycket filmat, speciellt inte på hemvägen, på båten och sånt. Nej. Vi satt i baren och lyssnade på trubadurmusik och hade det bra. Det var riktigt skönt faktiskt. Jag hoppas att ni har tyckt om att följa med på den här lilla miniresan. Mm. Så hoppas får vi väl att, tacka för oss för den här gången och så syns vi i nästa video. Ja, hoppas att ni har en jättefin vända också så syns vi nästa gång. Hej då! Hej då!